och slog AIK Solna med 4-3! De som inte finns med oss ikväll, som har gått ur tiden, är nummer 17, Torbjörn Nilsson, samt ledaren och materialförvaltaren Tommy Larsson. Läkaren Gilbert Brännström, spelarna som inte är här, nummer 2, Mats Andersson som har målvakt, nummer 4, Janne Lindholm, nummer 12, Jan-Erik Sandberg, 16, och pappa till Jimmy Eriksson, Sven Eriksson. Nummer 18, Hanno Palo, Kjell-Martin Karlsson, samt nummer 24, Thomas Andersson. Men vi vill gärna också presentera SM-laget för er, de spelare och ledare som är här. Och vi börjar med målvakten, nummer 1, Roger Rosé! Både föreningen och ni som är på plats och även Färjestad, som att vi har fått en uppskattning som vi har fått nu. Det känns jättebra. Tusen tack.